Kommer du hit, ja? Helvete. Där har du den. Åh, herregud, jag blev ju livrädd att det var det röda som kom. Nej, men man får inte hålla den. Vilken division är det? Nu är vi i sjuan. Det går inte att komma längre ner. Välkommen ner i dyn. Ja, jag hade skrivit 3-2. Nu står det 3-1. Det blev fel ibland. Ibland blir det rätt, ibland blir det fel. Så nu är det. Oj, och där, där. Jävlar. Nu får jag akta mig. Nu får jag akta mig. Hallå folket. Mitt namn är Pontus Wernbloom. Jag har spelat över 50 landskamper, 30 Champions League-matcher och vunnit 4 ligaguld. Jag är stolt och tacksam över min fotbollskarriär, men under de sista åren var det faktiskt inte lika kul längre. Jag tappade helt enkelt glädjen till fotbollen. Så nu ska jag ut på en resa i fotbollssverige för att försöka hitta den igen. Vi ska tillbaka till gräsrötterna, där kärleken till fotbollen är som allra störst. Där ska jag hälsa på oss gamla allsvenska antagonister, besöka klassiska idrottsplatser och sparka boll. Bara för att det är roligt. Häng med! Nu blir det glidtacklingar, motlägg och snedsparkar. Sopa! Pucko! Idiot! Kärt barn har många namn. Och jag ska villigt erkänna att jag kanske inte alltid dragit helt jämnt med diverse domare där ute i fotbollsvärlden. Det är lätt att gnälla, svårare att döma, säger de. Vi får väl se, säger jag. Det är nämligen dags för mig att döma Division 7-laget FC Sampierda Reneses internmatch. Där bland annat en viss Patrik Ekvall hade varit på. För att lyckas med detta kallar jag in tung förstärkning. Idag ska jag testa på det här. Var domare. Ring hit en coach, Jonas Eriksson. Kanske världens bästa domare genom tiderna. I alla fall om jag får bestämma. Det blir kul detta. Ni vet vad jag tycker om domare sedan tidigare. Och Jonas är väl kanske, om vi ska ge honom lite beröm här då, en av få som faktiskt var bra på sitt yrke. Jag har fruktansvärt stor potential, tror jag. Jag tror att jag är bra att kommunicera med spelarna. Och framförallt så tror jag att jag är bra på att dela ut kort. Nu ska vi gå in här. Som vanligt så är sådana här idrottsplatser hårt barrikerade. Som att bestiga någon sån här slopp med vallgrav på medeltiden. Hallå! Hallå där! Fan vad snygg du är! Jag tyckte det! Hur är det? Den här dagen trodde jag aldrig skulle ske. Det här är Jonas Eriksson. Superdomaren har dömt hundratals allsvenska matcher. EM, VM, Champions League och en Europa League-final. Nu får han något att bita i. Men du ska testa på det här nu. Ja, jag tänkte det. Alltså, du ser ju otroligt bra ut. Ja, ta emot och säga. Ja. Shortsen kanske lite stora. Jag tyckte med det. Du fick inte med mig. Det är produktionen. Men tröjan sitter ju perfekt. Ja, det... Klocka har du på det. Det är viktigt. Man får inte springa och titta på mobiltelefonen. Nej. Var du fick den då? Har du... Korten är med. Och jag tänker att de... Och så det här, den är lite tight. Du hade nog inte den här från Buttrex kanske, som jag har fått... Men du, var ska du ha dem under match? Har du bestämt dig? Jag trodde man hade den i den här. Det kan man ha. Ja, men det är jobbigt att fippla med. Stoppa ner dem då, får vi se. Och så ska det ett snabbt gudkort för att lugna ner. Tänk att det är hett. Att det liksom är irriterat. Att du måste snabbt ta upp det. Kommer du hit, ja? Helvete. Där har du den. Åh, herregud, jag blev ju livrädd att det var det röda som kom. Man får inte hålla den. Men det här, att ni skriver, behöver man göra. Gör man det fortfarande? Ja, det gör man fortfarande. Men varför gör du? Jag tänker att, kan inte någon annan skriva? Ja, han gör ju ingenting. Nej, han gör ingenting. Ja, han lugnar du ner dig i fortsättningen, för annars så får du den. Ja, det är bra. Men jag tycker jag gillar ju den här. Jag vet inte vilken typ av domare är det, du vet, men det kommer lite så här. Utan att knappt orka hålla i kortet. Den italienska tekoppsgula kortet. Nej, den här. Ja, den här. Så. Ja, men lite så. Det är lite, den är lite aristokratisk. Men hur gjorde du då? Nej, jag gjorde inte den. Jag är inte så fin om mig. För Luleå är det mer. Oftast så här bara. Så. Men ibland kunde det vara om du gjorde något så här uppenbart. Ja. Och du visste det. Bara, ja. Så här, ja. Så här. Man behöver inte hålla upp den så högt heller. Exakt. Men har du någon så här... När man inte, vissa är ju så solklara, du behöver inte ens ha ögonkontakt. Det är liksom. Och så kan man ju börja skriva. För han vet om det, jag vet om det, hela arenan vet om det. Det här är solklart. Ja. Sen har du den här, den riktigt arga. Nu smäll dit den. Så. Ja. Bra. Så gärna ögonkontakt. Gärna ögonkontakt. Smäll dit den. Smäll den. Bra. Mycket bra. Den är perfekt. Bra. Den är bra. Vem är det som gör den? Kan vi generalisera? Vi tillåter oss själva. Domare som är arga rent generellt. Ja. Italienare, men säg att engelska domare.
ganska mediokra generellt sett. Nu ska du få här tillbaka. Ja. Sen tror jag den här, när man liksom håller den här. Lite tyska varianten här i ansiktet. Ja. Marcus Merck som den där EM-finalen 2004, han var ganska kort så han körde den här. Den är inte så bra, då är det bättre, lugnt och värdigt. Vi har byggt hela jävla Europas infrastruktur så vi gör vad fan vi vill. Imorgon ska jag ju döma FC Samps internmatch och det är ju nog för att en vanlig fotbollsmatch är full 22 fullblods narcissister. Men det här är nästan on crack imorgon. Alltså de här gubbarna älskar sig själva så mycket. Så det kommer bli riktigt tufft för mig. Apropå att titta i spegeln. Du ropar på mig. Kom hit nummer 6 eller kom hit Patrik eller vem det kan vara. Jag ignorerar dig. Ta mig först i gula. Om jag fortsätter gå och inte kommer tillbaka. Då är jag... Med värdighet fortfarande. Hopp! Ja, ja. Håll på med de där bravorna, skriver jag en rapport. Men det här också med att dela ut gult kort tidigt. Det är jag ju generellt sett emot. Men jag tänker att imorgon kanske jag måste göra det. Jag tror du ska hitta det tidigt imorgon. Grundkurs, alltid en armlängds avstånd till alla spelare. Okay. Kom aldrig närmare. För grunden är att om någon skulle vilja slå dig, så hinner du undan. Är det så? Ja, pipan har lite frågetecken. Ja, jag med. Den var ingen bra. Nej, den har jag inte köpt själv. Du ser, det är ingen superkvalitet. Vill du testa en riktig pipa? Ja, om du har den. Här har jag ett gäng som jag haft under min karriär. Just det. Det är ju högt och lågt. Den här den fick jag inför VM i Brasilien. Om du provar blåsa med den en gång. Vart blåser? Där? Där. Ja, men vad fan? Det ser ut som en UFO. Blås i den nu. Ta i lite grann, ta i. Bra tryck! Ta i. Bra tryck! Den där går upp över, jag tror över 120 decibel. Fast. Den har till och med brassarna. Den är bra tryck i. Den här, det är, den är inköpt på Nordirland i Belfast. Det är en Tornado 2000 tror jag den heter. Dåligt ljud. Den här var ingen bra. Den gillade jag, den 2000. Sen har du det här, det är så kallad rysspipa. Jag skulle rekommendera den här. Testa den för att höra. Rysspipa, man gillar ju den. Den är också så här. Man vill att pipan ska se den ut ska så här. Se ut så där. Ja. Den ser ut som en pipa ska se ut. Inte som, vad heter den? Den första där, den brassepipan. Nej, den brassepipan annorlunda. Bra. Den kändes. Rullande du, bättre. Ja, så, jag tror där har du ditt element. Mm. Det är bara en signal numera. Däremot när någon springer därifrån, du vill att man ska... Blås på mig nu, blås. Nej, mera så här. Bra, men då tycker jag bra. Det är aggressivt. Ja, i och för sig. Ja, det blir motaggressivt. Det jag måste tänka, det är så här. En liten lätt knuff på mitt plan. Ja. Ja. Och så ett överfall i straff utanför straffplan. Ja, då är det. Yes. Då men nu tänker jag på också. Och avslutningssignalen. Ja, den är viktig. Där får man ha en egen trudelutt, va? Och äntligen. Får se, hur låter det när matchen är klar? Nej, jag vet inte. Jag tror att alla har sin egen grej. Nu var du blyg. Det var en dålig match. Ja, men jag tycker så här, så här lite så. Nu vill jag vara hem. Ta i det, nu ska jag hem. Det är bra. Tack så mycket, killar! Ja. Men du, matchen börjar med något viktigt. Yes. Slantsingling. Har du varit kapten någon gång? Nej, en gång i Ryssland är en sån. Vi åkte till Sibirien med B-laget och jag var avstängd så jag fick haka på. Vad så? Ja, det var enda gången då. Fick aldrig det förtroendet riktigt. Okej, okay, då här har du slanten. Jag är kapten. Okej, okay, kommer fram. Tjena, tjena! Tjena! Hey, tjena. Välkommen! Tackar, tackar! Välkommen! Ja. Håller vi det lugnt idag? Jag kommer alltid, tala alltid. Till dig ja, och jag bra, kommer kanon. Inte prata så mycket med dig. Men du har ett toppen, stort ansvar på planen. Krona eller klave finns det ju där. Gul eller blå? Gul. Okej, vilken tar du då? Gul. Gul. Nej, men ingen bra. Nej, får ingen bra. Hopp och så snurr. Bra. Den var, vad fan, den åker ju bara rätt upp. Har du snurr? Ja, den är bra. Den är bra. Du fick inte välja här. Okej, vi tar slantsignal. Jag kommer fram som kapten. Ja. Bra. Tjena, tjena. Jonas, tjena. Tjena. Hej. Pontus, hej, välkommen. Hej. Tack, jag tar blå sida. Får jag singla? Det kan du få. Nej. Bara domaren som får singla. Ja, jag är trevlig, vi försöker bygga upp en relation här. Du får inte bryta mot regelboken. Nej, okay. Var trevlig med bryta mot regelboken. Kom igen då, nu gör vi den igen. Okej. Okay. Mm, tjena Jonas. Pontus. Hej, blå tar jag tack. Nej, det får okay, du. Okej, bra. Kör. Vill du singla? Nej. Nej, det får du inte. Nej. För det har jag lärt mig av min kompis. Ja. Vet vad jag alltid har stört mig på också. När det är så här, det ena eller andra laget leder med 3-0. Det har ingen påverkan på varken tabell eller någonting. Det är 5 minuters övertid, det har gått 3 och jag ibland har sagt, blås av den här jävla skiten nu. Och så där, nej, nu kör vi de här 2 minuterna och alla vill gå hem. Jag minns när vi träffade sista gången, kommer du ihåg den? I Moskva. Ja, då... ni mötte United. Ja, då sa jag ju till dig att du blåser blås av den här skiten. För helvete, lägg inte till en minut. Mjölksyran här uppe. Och United bara rullar boll, ja, och då blir det 3 minuter var någon skada. Ja.
Det var en otrolig match. Då var de riktigt bra United. Ja. Vilken fart de hade. Det var länge sedan. Det var länge sedan. De var bra och jag spelade Champions League. Och jag, du dömde. Och jag dömde. De var så länge sedan. Har du läst regelboken någon gång? Nej, aldrig. Hur många regler finns det? 100. 17 regler. 17 regler? Ja, det låter helt otroligt ju. 17 regler och jag tror att jag kan kanske 3. Jag får ta med hand av side-regeln. Jag vill ha mur. Jag vill ju dra den så. Okej, då har du fan. Är det 10? 9 meter? 9 meter. Det är så många meter i fotboll. Det är 16 meter. Det är bråttom. Det är bara 2 minuter kvar. Ja. Kom igen nu. Nej, vi har alltid i världen. Nu tar vi... Får jag skjuta nu direkt? Nej, du får vänta. Jag har blåst. Nu får vi vänta. Nu vad ska jag vänta på? Tyst. Typiskt domare, jävla paragrafryttare. Nu ska det mätas. Nej, jag tror det är, jag tror det inte helt. Gjorde ni så här på domarutbildningen? Var det ni i mätet? Otroligt, eller? 8,80. Ja, det var bra. Så det skiljer 30 centimeter. Plus att vad händer med muren? Det blir pingviner, har du hört talas om dem? Ja, ja såklart. Mm. Så då är det kanske 8 meter. Så hellre ta ut 10 meter, för du vet att du får pingviner som går fram sen. Ja, okej. Okay. Den är rätt intressant faktiskt. Vi hade, man satt ju det systemet. Ja. Man ställde sig så, nu går vi. Så går man så. Ja. Stanna för helvete nu. Nej, om går en fram så är det ju. Ja, ja. Ja, ja. Det är ett jävla synk. Det tränar, det ser man inte. Frispark här. Pang. Steg ut muren. Ja. Du spelar, jag är domare. Ja. Då ser du till, okej? Okay. Ny signal. Ja. Visa gärna det så att folk ser. Sen backar du baklänges. Du glömde ju den jävla pipan. Ja, den är bra. Det är ingen bra domare det här. Så jävla mycket att tänka på. När du stegar, stegar baklänges. Så du har koll på bollen. Så att om jag är... Okay. Du spelar, du ska lägga frisparken. Ja. Låt den ligga still där. Ja, bra. Ja. Ny signal, okej? Okay. Yes. Stiga ut 9-15 får vi se. Prova bakåt. Glömde du räkna nu? Jag börjar tänka på annat där. Det är 8. jag märkte. Jag kom tillbaka. Men nu sprayen. Ska vi testa den? Ja. Har du med dig den? Ja. Man tager vad man haver. Vart skulle du stå på en frispark om du får bestämma själv? Jag skulle nog ställa mig... Nej, vänta, nu måste jag tänka... Nej, fan, där ska du skjuta! Man måste ju också tänka, där är muren. Här kommer spelarna vara. Jag skulle nog... Om ingen ställer sig... De kommer hålla den linjen, för de kommer ställa sig av så här. Här skulle jag stå! Okej, kanske lite... Fast de kommer... Så... Om muren tar bollen med handen, kommer du att se det därifrån? Nej, det kan bli lite knivigt, men man kan inte se allt, Jonas. Man kan inte se allt. Jag skulle stå här någonstans, men jag ska också röra mig när bollen kommer. Ja. Så du rör dig med frisparksskytten. Ja, du står där? Ja. Och så men här händer det ju mycket skit också. Här ser du både muren... Nej, men inte mig. Om jag hade fått i min prime när jag hade stått och... Nej. Dragit av mig både shorts och i tasken och hela... Är det någon gång man tar en bash efter matchen direkt i omklädningsrummet? Det händer. Mm. Det är vissa lag där det ställs in en öl och där det liksom är okej att ta. Ja. Sen är det liksom alltid man ska ju fylla i alla rapporter, det administrativa och göra det. Har ni, finns det inget enkelt system för sånt nu heller? Nej, det är sånt det, vi har ju fjärdedomare som ska lösa det. Liksom. Ja, de ska ju göra något. Någonting ska göra. Stå med den skylten och fylla i rapporten. Antikanerva, världens bästa på admin måste han ha. Ja, han har gjort så många matcher. Otroligt, jag gillade honom. Han var alltid i Göteborgsregionen och dömde träningsmatcher och han sånt. Han dömde fortfarande tror jag på lägre. Ja, fjärdedomare, fantastiskt. Han måste ha varit grym på admin då. Otroligt, han ingen fyllde i rapporter som han gjorde. Han hade koll på Men du, jag tror att du kommer fixa galant imorgon. Du har koll på det mesta. 17 regler. Du vet att du ska stiga... Men det är ju inte bra att jag inte kan reglerna. Alltså, nej. 17 regler är ju...
Nej, det är det. Men, vad säger ni? Grabbar, vad blåser du för? Regel 12? Ja. Vad ska man säga då? Nej, det är ingen aning. Jag tror jag ska säga regel. Jag har inte en aning. Regel 4 säger att det där är inte okej. Antal spelare är det. Det är spelarnas utrustning. Men det vet inte de. Nej, det har de inte aning om. Och gärna kasta upp en ostskiva i ansiktet på möjligtvis Ekvall. Han går nog in med ett gult kort imorgon. Som han som visade ut Teddy Lukic. Carlos Simón, ja. Ja, det var vidrigt. Det var ju vi. Ingen har ju varit så nöjd. Någonsin. Hur har jag skött mig då? Ja, men alltså, du dömde ju en del matcher även när du spelade, skulle jag hävda. I alla fall försökte. Men jag tycker att du skötte bra idag. Du har tagit åt av reglerna, varit ödmjuk, lyssnat. Det är mycket huvudet tror jag nu. Jag vet inte tusen om hur all information ska landa. Nej, jag vet inte hur det kommer gå heller. Det kommer inte vara Jonas fel om det här går åt helvete. Så mycket kan vi säga. Djursholm, träningsmatch, dags för mig att döma. Patrik Ekvall ska visa mig runt här på faciliteten. Så får vi se, det är ingen facilitet där. Det här är en hel fotbollsarena, vi kör om det. Djursholms IP, dags för träningsmatch. Patrik Ekvall med sin tv-vana ska guida mig i omklädningsrummet. Lite här ute på fältet. Djursholms IP, dags för träningsmatch med FC Samp. Och där spelar ingen mindre än Patrik Ekvall, som jag vet är lagkapten i ett av lagen. Ja, då har jag bläddrat igenom den här. 17 regler. Gäller att vi kommer ihåg dem ikväll när vi ska vara här ute på Djursholms IP. Vi ska döma internmatchen för FC Samp, där bland annat Patrik Ekvall spelar. Sätt den här jävla på nu! Hur svårt kan det vara? Jag sätter mig för fan! Nej, men du vet, de säger att det är så jävla bra va? Att vi vill ändå ha lite fler regler. Sitt där nu! Vi ska möta Patrik Ekvall här nu! Nu kör vi! Det är svårt med TV, eller hur? Nej, det är faktiskt... Det man kan inte behöva någon form av utbildning eller någonting för det här. Nej, det är bara att komma in här. Kom in i bild, tänker jag. Så, där är kameran. Har du lyckats sätta den nu? Jag vet inte, det ser vi ju sen. Det här är Patrik Ekvall. Den gamle murven har funnits med i svenska fotbollssammanhang så länge jag kan minnas. Och gör i år sin 10:e säsong i FC Samp. Ni har blivit under ett par år utsedda, eller inte bara utsedda, statistiskt sett Sveriges äldsta lag i divisionsspelet. Vilken division är det? Nu är vi i sjuan. Det går inte att komma längre ner. Välkommen ner i dyn. Välkommen hit. Tack så bra. Ska vi kanske ta oss in i omklädningsrummet då? Ja, jag tänker det. Ja, du guidar. Jag följer efter dig. Får du kolla benskydd och sånt? Ja, exakt. Jag ska bara hämta min väska. Fan, det har du rätt i. Det är fan ingen som kollar benskydd längre. Det gjorde de alltid förut. Ja. De hade en sån SVFF-stämpel. Känns som ett klassiskt omklädningsrum. Ja. Titta, här är några som har kommit redan. Boys! Hallå gänget! Nu kommer jag med domaren. Det är tråkigt. Ja, jag vill titta på lite... Ja. De dojerna. Det är inte division 7 dojer på dem. Ja, när jag spelade? Ja, jag var oerhört bra på att kommunicera med domarna. Näst äldst. Är det så? Nej. Ja, Håkan då kanske om han räknas. Ja, ah, när han sitter inne. Men... Janne är näst äldst laget. Ja. Visa vem som helst. Du? Ja. Kevin är ju... Jag känner jag sen innan. Ja. Ja, han har ju snarat på sig de tyska badtofflorna och de orangea pjucken. Ja. Jag tror egentligen inte att domaren ska gå in och prata så här med folk, men vi fortsätter. Jag har bara känslan, jag har inte varit med om det, att man går riktigt med, men vi kör. Och du vet, det är ju ett italienskt lag det här. Mm. Alltså, det ska liksom vara det. Ja. Det är ju jävligt inte mycket italienskt någonstans. Men vi har ju ändå... Andreas här är ju... Är ju italienare på riktigt, eller hur? Ja, si. Ja. Felicetti. Och då kommer det vara mycket de... Ja, men det kan jag ta. Ja, men det är bra. Det är bra, jag gillar det. Och sen har han sitt och Hans, lagets bästa vänsterfot. Eller en av de bättre. Eller kan det vara det? Ni har inte jättemånga. Ja, exakt. Ni har inte jättemånga. Och Victor där är ju spelarens sportchef.
Nej, sportchef. Ja, ja. Är du klubblös eller? Ja, men jag tänker, nu har vi värvat in från division 1 och så här till division. Du måste göra ett jävla jobb. Vi har värvat, han har värvat så mycket folk som aldrig har spelat i den här matchen. Martin Åslund, ja. Andreas Johansson. Men ni skriver upp. Men det ser snyggt ut. Det ser bra ut, jag förstår det. Det kan ju vara en av Sveriges sämsta sportchefer. Tusen tack för att jag fick träffa er här lite snabbt innan. Kommunikation där ute. Och... sen att jag blir frustrerad och går därifrån. Det jag med mig från Jonas igår är att det är 17 regler. Och de behöver jag inte säga till spelarna. För att det vet inte de om. Nej, det är så här. Det handlar egentligen om pondus. Jag kan lura dem till vad jag vill. De har inte en aning om vad det är man får göra och inte göra. Här har vi några trötta jävlar som stretchar igång det. Knyter skorna lite extra. De har man i varje lag. Rutinerade gubbarna. Kaffe värmer. Har du sett någon bättre baksida? Nej, det där ser bra ut. Den har varit med. Men framförallt bra vader på dig där. Du har ju till och med hål i strumporna. Det är för att vi har otroligt små strumpor. Det är bra att ha det här för att då har jag dem på bild efteråt. Om det skulle bli tumult och med tanke på att jag är ensam idag så är det bra att vi har bilder på det. Om vi skulle behöva ringa in det till SVFF sådär någonting. Bra dojer här också ser vi. Ja, klassiska. Ja, ja. Allt är med. Kameran, gult kort. Fan, det är pennan. Pennan är här, röda kortet är där. Spray, peng. Pipa, klocka, fin frisyr. Vi är redo, tror jag. 2, 3. Lagkaptenerna kan komma hit. Ni ser bra ut, ni ser bättre ut än att svarta sig på förhand. Det där har du klart för dig, kan jag säga. Ja, det är bra. Men vi ska göra en god match. Vi hoppas att du har sinne för fair play. Ja, vi får väl se. Patrik, du får välja först. Du är by far äldst här på plan. Ja. Vad tog du? Svart, röd. Ingen bra start. Säg vilken du tog nu, innan jag visar. Jag tog ju ringarna. Synd. Ja. Vad vill du ha då? Så blev man hånad och domad. Vad vill du ha? Det blåser. Vad vill vi ha, Vint? Ska vi börja med boll? Och... Stanna på den sidan. Väljer ni boll? Man väljer aldrig boll. Det är orutinerat. Jag trodde ändå du hade... Jag frågar ändå. Ja, men du vet, det är Sally som är kapten. Dålig kapten ändå, så fråga. Men, du ska... vad är det här för start? Nej, det blir bra. Du vill ha boll. Så snack med lagkamrater, det är du emot. Inte för tät dialog. Jag kommer ta det mer, men inte för mycket. Ja, så. Ja. Vi stannar här. Vi orkar inte byta alla på. Ja. Då stannar ni där och så kör vi igång. Ja. Bra! Bort med bollen nu! Fan, är detta för något? Aeroscout, det är säkert någon sån här teknik. Ja, är vi redo, killar? Ja, det kör vi! Kör vi! Kom igen, gumma! Hejsan! Bra travat, Fredrik Chetti! Bra press! Helvete, nu hamnar man i kisset direkt här. Bra inkast, Kevin! Lammen till höger. Där kom den. Rätt i gapet. Treffenberg. Spela bollen där. Vi ser bra ut för kameran. Nu vill jag ta öra mer från dig, Kisk. Gnälla på materialet. Du spelar division 7 för fan. Thank you.
Gå in i mitten. Ge mig en... Mycket bra! Bra press, Vitt! Helvete, nu måste man ju skriva och så skit. Det är kallt och in. Vänta en sekund, jag får bara plita ner där. Det här är ingen bra position. Ta det försiktigt, inga armar. Klassiskt att säga, så skiter man i den då. Ja, ni har den! Otroligt bra domslut. Jag hade kunnat blåsa offside, men jag sket i det. Lite fördelar och sådär, att få spelet att flytta. Ekvall, nu har inte varit över halva plan. Alltså, har du pipa med den? Ja, men det är inte en duell. Fick du en pipa ut? Det är mer dueller i grabbens spel. Vad lagen var det här? Bra domar. Där har du den. Håller du på rätt sida? Vad vänder du dig om? Vad är det för nummer? Men fan, har 23. Ja, det ska jag göra det. Vi får lugna oss här lite. Jag blir trött här. 23. Gult kort. Ja, vänta på signal, killa. Ja, jag tänkte det. Ja, ni kan ju börja backa redan. Helvete. Det är så jävla frösen ju. Man måste läsa på den här jäveln med. Shake and mark the spot. Domar, ska vi bara sätta er här? Nej, lugn nu. Lugn nu. Nu går det här. Så nu jävla. Tydligt. Vi har på muren. 7, 8, 9. Ja, jag är lugn. Var det där? Hela gänget här nu, ställ upp och så. Nej, det där är bara dåligt. Ja, vad fan. Väldigt bra. Jag var rätt uppe i arslet på dig där med. Fy fan, vilken dynga till spray. Ge mig den här grädden istället. Väntar vi på signal, är vi nöjda? Alla är klara och så, ja. Mycket bra. Jag tar. Ja, fotboll nu, killa. Det är ingen fin fotboll. Olle. Det var det sämsta. Nej, vi tar om den. Nej, nej, det är inte. Vi tar om inkastet, Olle. Jaha. Patrik, läng ner bollen. Det var så jävla dåligt så han får en chans till. Fruktansvärt. Det där var bättre. Fair play. Killar! Vi tar ett litet cooling break också. Det kan Vita behöva. Ni har tappat matchen här nu. Kisk! Nu är det uppe här nu. Men jag gillade snacket innan. Jag håller det. Så ni ja. Jag vänder andra kinden till ibland, men jag kommer inte fortsätta göra det om du fortsätter. Exakt så. Det är så vi jobbar, vi domar skråt. Ingen ryggrad och vi gör lite som vi vill. Mycket bra. Fin boll. Det där är en bra boll. Han kändes inte så rappa. Fel gubbe som fick den. Så ja. Mycket bra, vi. Heja riktiga sant. Det där är inte bra. Du har kastat in från mål ju. Ja, men det är inte så att det har varit svinbra. Nej, nej, men alltså, vi behöver inte hjälpa målen då. Vi är så jävla dåliga. Grejen här, Damlom. Här vet alla att de är dåliga. Vad då, man? Du är för fan 20 meter offside! Oj. För fan träffar natta mig. Nu har du försökt 3-4 gånger. Det är bättre att passa. Hade jag haft det självförtroende som Treffenberg hade, hade jag spelat i Real Madrid under min karriär. Ja, men det gjorde jag inte därifrån, kan jag säga.
deras målis, svartas målis är kung. Kommer in lite sent och har redan en 4-5 indianare som målis. Oh, bra spelat. Åh oh, jävlar, nu går det undan här! Nu är det målisen igen! Vänta en sekund, vad fan står det? Du hängde 3-1, du hängde inte med där. 3-2 nu. 3-1. Vad fan, jag skrev 3-2. Det kunde vara att säga, du hade inte haft en aning. Du hängde ja, inte med. Ja, jag vet, jag hade skrivit fel. Du hängde inte med. Ja, jag hade skrivit 3-2. Det, nu står det 3-1. 3-1. Ja, ja. Mycket bra. Fan, nu glömde jag skriva upp kort. Vad fan är han nu då? Badet 32. Det var det som var 3-2. Det var 32 som fick gult kort. Inte 3-2. 32 gult. Bra. Bra känsla. Han kanske har lirat för. Alltså jag hade ju världens friläge där vart jag blev fälld av två motståndare. Han är jättefin och duktig. Ja, vi spelar i division 7 så man ska inte klaga för man brukar ju få de domare man förtjänar. Men jag vet inte fasen på han är gult här alltså. Han inte till Ros. Kom igen nu! Kör nu vitt! Kom igen nu! Bra! Springa på rådet ut. Det där språket vill inte jag ha på fotbollsplan. Kan du gå av där? Nej, kör! Du kan inte blåsa först, domaren, för fan. Måste... Det blev fel ibland. Ibland blir det rätt, ibland blir det fel. Det hållet. Det hållet. Var det inte det hållet? Jo, jag visste det. Träffenberg! Kom hit. Nu har du varit igång hela jävla matchen du med. Så. Fortsätt inte nu, för då ryker du. Ska vi lägga ner det här nu, eller? Paulina Klettenberg Eriksson och numera även Wernbloom. Något har vi i alla fall gemensamt. Det blev inte helt rätt alla gånger. Jonas, tack för crashkursen. Hoppas inte jag skämde ut dig för mycket. Utbildningen kunde jag i alla fall inte klaga på. Den borde fler domare gå. För jag måste erkänna att det inte var fullt så lätt som jag trodde. Och då var det ändå en intern match. Utan publik. I division 7. All respekt till er domare. Och förlåt. Ekvall, tur att du valde journalistiken. Men jag vet ett gåfotbollsgäng i Enskede där du hade gjort succé. Tack FC Sam för att ni lät mig blåsa sönder er internmatch. Om ni vore lika bra som era tröjor hade ni lirat i Serie A. Nu är det dags att åka hem till där allting började. Kongälla. Där uppe bodde jag, i den balkongen där de satt någon jävla bambu eller någonting. De har jag faktiskt spelat med. Det är faktiskt sant. 589 miljoner har du slagit in här. Ja, är det sammanlagt det ni har fått för mig eller? Försäljning där. Ja, jag tänkte det. Det var Bussolle, Kurre Kniven eller Bosse Slinken.